studion. Passa båt. God afton och trevlig lördagkväll och hjärtligt välkomna allesammans till ett riktigt skånskt höstagille. Så som det firades för en 30, 40, 50 år sedan då skivaren också kunde vara lantbrukare och ha en stor gård. Höstagillet, det var en skördefest som man började fira praktiskt taget i samma ögonblick som den sista säden var inkörd i bondens lada. Då bjöd man samman tjänstefolket till ett redigt kalas med stådaren i högsätet. Stådaren, det var en halmdocka, knuten eller bunden, av de sista stråna ute på fältet. Förutom tjänstefolket så var det också en del grannfolk närvarande. Och dessutom en och annan hantverkare som kunde hantera inte bara verktyg utan också instrument. Jag tror vi får föreställa oss att dansen just ska börja. Att kaffet är uppslaget, tårtan och spiddekagan framme på plats och kanske till och med att ölet fortfarande rinner och rögröten, den speciella efterrätten, inte är avätten riktigt ännu. Dessförinnan har vi ätit mycket och ätit länge. Smör, bröd och ost, kanske lite fisk och fläsk och bruna bönor, så det skulle det alltid vara. En liten bit ur underhållningsprogrammet Bialit från 1962 med Lasse Holmqvist som värdshusvärd. Bialit som var en lättsam typ av underhållning som sen blev tradition för Malmö TV. Och även idag så är programmen ofta uppbyggda kring just Lasse Holmqvist. Som för många personifierar den underhållningstv som görs i Skåne. Bakgrundsrubriken handlas idag om Sveriges Radio som håller på att omorganiseras och en av nyheterna är att Stockholm ska göra mindre tv och de 10 distrikten ska göra mer. Mer tv från landsorten med andra ord. Och framförallt så är det Malmö som ska göra mer television. Och därför handlar detta bakom rubrikerna om Malmö TV. Vad ska Malmö göra av sina nya tv-timmar? Blir det mer underhållning nu? Blir det mer Lasse Holmqvist? Ska vi ta en liten Malmö-historik först? Det började förstås med radio. Filosofiedoktorn och konstkännaren Adolf Anderberg blev hallåman och programchef i Malmö 1925. Doktor Anderberg satsade på populärvetenskapliga föreläsningar, musik och barnprogram. Det var entusiasternas tid. Själv bodde Adolf Anderberg i en lägenhet bredvid studion för att alltid vara till hands. 1950 avlöstes Adolf Anderberg av litteraturdocenten och Strindbergsexperten Gunnar Åhlén som kom från Radiotjänst i Stockholm och som ännu idag, 29 år senare, är chef för Sveriges Radio i Malmö. 1950 var han den enda anställde. I sommar lämnar han ett företag med 250 anställda och en årsbudget på 50 miljoner kronor. TV kom till Malmö 1954. Gunnar Åhlén behövde den gången hjälp av dansk TV för att klara programmet. I Skåne fanns inte ens en tv-sändare. Och nu var det åter entusiasternas tid. 1955 startade Gunnar Åhlén Sveriges första regionala tv-program, Sydsvenska TV-journalen. Varje fredag åkte han med färjan till Köpenhamn med det färdiga programmet under armen. För journalen sändes alltså från Danmark. Och så här kunde det låta. Tiden är februari 1956. Ja, så var det dags för rubrikernas kvinna att flyga ut i stora världen igen. Anita Ekbergs blixtvisit på Östra Fälhadsgatan i Malmö är över för den här gången. Tillsammans med den engelska filmstjärnan Anthony Steele, vi är bara vänner som det heter, bär det nu av till Kalifornien. Och i Kalifornien väntar en film med Robert Ryan, Tillbaka från evigheten i arbetsnamnet. Originalljudet från 1956 är tyvärr bortslängt, så det här var en nyinspelning som vi har gjort. Skåne fick i alla fall sin första egna tv-sändare 1958 och nu var det slut på Danmarksresorna och Gunnar Åhlén kunde börja rekrytera personal. Så här många hade han fått ihop 1959. Redan då finns personer med som sedan varit med om att ge radio och tv Malmö profil. Gary Engman, Lennart Källgren, Gunvar Blomqvist och Lasse Holmqvist till exempel.
1959 flyttade man också från små och trånga studiolokaler i ett vanligt bostadshus till Sveriges första för radio och tv specialbyggda hus. Och nu startade flera tv-program som än idag kännetecknar Malmö TV. Lasse Holmqvist började luffa 1959, på den tiden i Skåne, i Göinge var det här. Nu 20 år senare luffar han fortfarande, senast nu i svenska Amerika. Och Lasse Holmqvist dök också upp som värdshusvärd i Bialit tillsammans med två andra Malmöprofiler, Lennart Kjellgren och Gunnel Nilsson. Och i musikfrågan fick vi se Sten Broman. Fint fram. Vi kopplar in detta laget. Vad var detta, mina herrar kritiker? Det var väl Emil Sjögrens violinsonat i E-moll. Ja. Det är visst den andra. Ja. Men satsen, det måste jag säga, där gissar vi. Vi tvekar där mellan tredje och fjärde satsen. Då tvekar ni fel bägge gångerna. Alltså, ja, då är det första satsen då. Nu tvekar ni ytterligare fel. Han har satsen. Vad återstår? Ja, men då är det en skärtsosats, så att säga, ja, att man har satsen nummer två. Just det. Ja. Skärtsandot. Satsen nummer två. Ja, just det. Ja. Ja. Men ja, tiden, det är vi också, det är också gissning. Vi håller så där cykelskiftet kanske snarare lite före. Ja. Så där mitt på 90-talet. 88. Se där. Ja, också musikfrågan är en succé som Malmö TV sen upprepat flera gånger. Nu planeras en ny serie kanske till nästa år. Fråga Lund kom 1962 och släppte fram vetenskapsmän som lättsamt svarade på frågor i svåra ämnen. Också Fråga Lund kommer tillbaka i vår, fast den här gången sänder man från Finland. Stockholm ska inte ha monopol på att göra tv, och det gäller också nyheter. Så har Gunnar Åhlén alltid resonerat. Och mycket riktigt så blev han också först i Sverige med att starta regionala nyhetssändningar i tv. Sydnytt hade premiär i november 1970, och i denna första sändning kunde en nöjd Gunnar Åhlén framträda. För cirka 12 år sedan så hade vi en treårig försöksperiod för regional television här nere i Skåne. Och sedan dess så har vi längtat att få komma igen. Nu har vi fått chansen. Chansen till den form av kompletterande, i viss mån, ska vi säga, avmonopoliserande nyhetsservice som Sydnytt i all sin enkelhet innebär. Chansen också till att visa att den regionala televisionen, liksom den regionala radion, bör ha en framtid. Ursäkta mig, får jag bara ställa en fråga. Vi kommer från Sveriges Radio. Kan ni säga något program som brukar göras av Sveriges Radio i Malmö? Känner ni till något program här nerifrån? Ja, alla Lasse Holmqvist-program naturligtvis. Nej, det kan jag inte. Inte ett annat? Inte ett enda, nej. Synet. Något det annat? Enda. Det enda? Nej. Jag tror bara Åke Vilnis. Som heter? Ja, vad heter det? Jag kommer inte ihåg det. Blick över världen eller? Jag läser Holmqvist. Det är namnet? Ja, det är trevligt. Jag har en Gary Engman. Nej, det vet jag inte det. Det där som behandlar program från utlandet. Vad det heter? Först mot hela världen? Ja, just det. Sydnytt får man ju tänka på naturligtvis. Riksprogram? Kvällsöppet. Ja, nöjesprogram och nyheter, det är vad det mest handlar om när man frågar folk vad tänker ni på när ni hör ordet Malmö TV. Vi ställde samma fråga till 30 riksdagsmän från Malmöhus län och fick samma svar. Malmö TV, det är nöje och nyheter. Men det har ju också gjorts debatt- och samhällsprogram i Malmö. Så skulle du kunna ställa frågan så här, att det är en del av utlokaliseringen som kostar pengar. Där är statsmakterna som ger då de extra pengarna. Herbert Söderström var programledare i Pejling, där olika makthavare och experter diskuterade och stod till svars i aktuella samhällsfrågor. I just det här exemplet handlade det om Sveriges Radios framtida organisation. De kunde man ju åtminstone flytta ut. Thank you.
Gary Engman var programledare i Malmö kvällsöppet, en blandning av debatt och underhållning. Här, nu, dramatiskt dynamiska, direktsända kvällsöppet från Malmö. På nytt med Gary Engman. Och där hörde inte bara Gary Engman och Greta Garbo till de fasta medarbetarna, utan också de här två, på den tiden ganska okända herrarna. Oj, är det redan måndag? Schachtli, låt, taxi. Men det blir så jobbigt att det är glad i kutten. Tack. Vi ska be att få visa en liten film. Den innehåller dagsfärska aktualiteter, skämt på sådana. Det är en liten dagens revy kan man säga, och den börjar nu. Varsågoda. I Dagens Nyheter läser vi: krisdrabbad järnaffär läggs ner. Aktuell passande vits. En man kommer in i en järnaffär, säger: god dag, har ni åskledare? Expediten: nej, men vi har blixtlås. Att göra aktuell humor kan vara svårt. Man får passa sig för alla de fallgropar som finns i den genren. Kappa, något som alltid är aktuellt är vädret. Så här ser vädret ut i Malmö. Vått och fuktigt väder, det är lerigt på marken. Aktuella skämt på aktuellt väder är att man ramlar i leran. Det ska vi göra snart. Ja, det var alltså Magnus Härenstam och Lasse Brännström i Malmö kvällsöppet. På den tiden så räckte ännu det gamla radio- och tv-huset till för alla medarbetarna. Men för några år sedan så måste tv-folket flytta ut till ett alldeles eget tv-hus vid Jägersro i utkanten av Malmö. Ett hus som redan nu för övrigt är för litet och snart ska byggas till. Så från enmansföretag till massmediafabrik, så kan man karakterisera Gunnar Åhléns tid i Malmö. Nå, är han nöjd med sina 29 år? Gary Engman, alltså före detta medarbetare, intervjuar här sin gamle chef. Ja, Gunnar Åhlén, för 29 år sedan så kom du som ung litteraturdocent och enda anställd på Radiotjänst i Malmö, gick ner till Malmö. Och idag, alltså 29 år senare, så är du chef för ett företag med ungefär 250 anställda, en budget på 50 miljoner och det här pampiga monumentet över ditt arbete. Mm. Tycker du att det har gått långsamt? Ja, vad tycker du själv? Det tycker jag. Det tycker du? Ja, alltså jag är naturligtvis väldigt glad för att det har skett en rejäl utveckling. Mm. Men det är klart att jag hade väl aldrig trott att det behövdes ett halvt liv för det. Men hade du trott att man skulle komma hit? Var det här viktigt? Var det här viktigt som ett mål för dig den här gången? Ja. Varför det? För att växa? Nej. För att bli större? Nej. Helt enkelt därför att det finns så mycket medverkan som är bra, det finns så mycket motiv som är bra här nere. Att det är viktigt för Svenska Riksprogrammet helt enkelt att de motiven kommer till sin rätt, blir sända. Det programmen har fått vara snöplugg. För annars är det väl i den här typen av företag ganska lätt att hamna i en tillväxtfilosofi där det gäller att öka oavsett vad innehållet är. Ja, men det är ointressant. Och det är ointressant. Det viktiga är att man har program som är bra, att man har medverkan och som bär, att man har Sten Broman här nere. Ja, vi vill ha mer Sten Broman, okej. Okay. Då behövs lite mer teknik och lite mer pengar kanske för att producera. Det är andra medverkande, alltså Holmqvist och så vidare och så vidare. Östen Warnbring och allt vad vi nu har här nere. Gunnar, en sak som jag aldrig vågar fråga under alla år du var min chef. Men hur var det med det här radiohuset? Stämmer det att du byggde radiohuset utan att Stockholm egentligen visste om det? Nej, det är väl att gå för långt, men alltså det är klart att man tog en chans. De var inte helt klara över det? Hör du, det var ju så att en byggmästare vi bodde hos den gången hade fått en underlig kåk som hade ganska lite fönster och gatan och väldigt stora utrymmen, mörkutrymmen. Och när då vi passade på, han visste inte vad han skulle göra av mörkret, när vi då passade på så fick vi huset. Till Stockholms överraskning lite grann? Lite grann kanske. Det blev alltså Sveriges första radio- och tv-hus. Man får ändå, Gunnar, väldigt lätt en känsla av att du har jobbat efter någon sorts, ska vi säga, trappstegsfilosofi. Du har skaffat programidéer, placerat dem och sen har du sagt att nu måste vi ha personal till det här, så har du fått personal. Och sen har du sagt att ja, nu har vi så mycket personal så nu måste vi ha lite fler programtimmar. Och att det alltså inte har varit egentligen en långsiktig målsättning du har jobbat efter, utan ett taktiskt byggande hela tiden för att öka Malmös storlek. Ja, det har nog inte varit för att öka Malmös storlek i och för sig, utan det har nog snarare varit detta att man hela tiden har velat ta utrymme för de programidéer som tryckte på. Men metoden har varit så väldigt ofta? Ja, det är klart att det blir ju så att vi
får okej på så många program. Alltså Stockholm som ju har måste okeja i så många år vad vi har föreslagit. De har alltså gått med på det här och tyckte det var bra programidéer. Då har vi sagt det här att ja, för att kunna göra detta så måste vi naturligtvis ha lite mera studier och lite mera teknik och så vidare. Och så har man tagit trappsteget och trappsteget. Så har det blivit på det viset. Vad slutar det då? 250 anställda idag och 50 miljoner. Hur mycket, vad är den rimliga storleken på lång sikt? Jag tycker väl kanske det att den målsättning som riksdagen har nu med 40% ifrån landet, 60% av egenproduktion i Stockholm. Det är en ganska rimlig målsättning med hänsyn till resursfördelningarna och även då Malmö städer och det hela. Men det kommer fortfarande Malmö, när man talar om decentralisering här, Malmö och Göteborg kommer fortfarande vara ojämförligt större. Och de små distrikten, Växjö, Örebro och liknande, de får inte särskilt mycket expansion. Ja, det beror naturligtvis på programunderlaget. Vi har i Malmö och Göteborg här, vi har ungefär 450 anslutningar till teaterförbundet i vardera stan. Och sen är det topp ner till 90-60. Och nu blir det hes. Vad ger nu det här, Gunnar? För när man talar om decentralisering så talar man om profiler. Man ska tillvara ta det som finns ute i landet. Om vi säger att Göteborg, ja det är serieteater. Det är ofta debattteater. Då säger att Örebro, de har satsat en del på livsåskådning. Falun har satsat på trafikredaktion på senare tid. Vad är Malmö för det svenska folket i sitt utbud? Ja, jag tror att vi kan säga det att vi har en större kulturkoncentration här nere än egentligen någon annanstans i landet, alltså för vetenskap och forskning. Men märks det i tv-utbudet särskilt starkt? Ja, jag tycker nog att det gör det, både på radio- och tv-sidan, när man ser det som en helhet. Men det är ett väldigt starkt kulturutbud vi har här nere, och skulle jag vilja säga en stark mystradition ifrån hipsdagar, och du vet spexarna i Lund, och vi har Fråga Lundarna och spirituella vetenskapsmän, och vi har Lasse Holmqvist-traditionen som kanske går tillbaka då till hipsdagar, Edvard Persson och allt sådant, Östen Warnerbring, Eva Rydberg, allt vad du vill. Här finns en väldigt stark mystradition och en stark kulturtradition, och sen är det ju ett nyhetscentrum precis på gränsen till Europa. Men det här ger alltså en ganska, jag ska inte säga ytlig, men ganska lätt underhållningsbild ändå. En gång var Malmö känt för fakta, informationsprogram, nyhetsprogram i väldigt hög. Ja, det satsar vi på fortfarande. Och sen är det klart att det beror mycket på enskilda producenter i vad mån man kan profilera sig med de enskilda programmen. Men alltså det är samma bas hela tiden. Avtalet med staten, mellan staten och Sveriges Radio, har en punkt som man nog kan betrakta som ytterligt central, och det är att vi ska i vårt arbete se till att vi kritiskt granskar vad som sker i samhället, det är en del. Vi ska också skapa debatt kring viktiga samhällsfrågor. Kan du nämna ett par exempel på program i Malmö som du tycker uppfyller det här? Ja, jag tycker bakom rubrikerna, det vi håller på med nu. Bakom rubrikerna som läggs ner nu och där halva serien inte kommer att sändas? Ja, det kommer vi att fortsätta med. Men det fortfarande är fortfarande så att man har skrivit ner den här serien till hälften. Ja, men det är helt andra skäl alltså än att vi inte vill ha programmet. Utan det är ett väldigt viktigt program, och jag tänker med Pejling som vi ska återinföra här. Det är också ett viktigt program. Som också har legat nere? Mm, på det sättet. Men det har varit av andra skäl. Alltså det är sådana exempel på några sådana program som jag tycker är mycket viktiga. Betyder det här att du tycker ändå att man har tappat lite av informationsprofilen? Nej, jag tycker inte det. Och jag vill gärna säga det att när man talar om information ska man inte vara alltför trång i begreppen. Jag tycker att det är en fantastiskt viktig svensk information som ges genom teater, nyteater. Och där tycker jag, där har vi väldigt mycket framför oss att göra och kommer att satsa på. En fråga till på det här området med decentralisering, Gunnar. Man ska ut från Stockholm och det finns mycket starka krafter som talar för det. Och du är verkligen en av anhängarna och en av dem som har drivit den här linjen under många år. Men är det så självklart bättre att vara utanför Stockholm? Finns inte väldigt mycket av begåvningar, av talang, av debatt i den starka huvudstaden? Jo, ju mer man så att säga speglar vad som finns i Stockholm, ju mer tror man finns bara där. Men det är när man har varit i Stockholm halva livet och här halva livet, då upptäcker man att Stockholm också är ett distrikt med sina tillgångar. Men helt annorlunda än våra, vi har helt andra tillgångar. Och Malmö TV ökar och Stockholms TV, de till och med minskar. En ovanlig upplevelse i ett företag som alltid har vuxit tidvis oerhört snabbt. Men nu är läget kärvare. För utbildningsminister Jan-Erik Wikström, han använder inga omskrivningar i statsverkspropositionen. Sveriges Radio vill ha mer pengar än förra året. 107 miljoner kronor mer. Wikström, han ger 50. Och pengarna ska räcka och dessutom ge bättre tv-program, säger Jan-Erik Wikström. Och han anger till och med hur programmen ska bli bättre. TV ska göra fler underhållningsprogram, stora underhållningsprogram, fler teaterföreställningar och fler dramatiserade verklighetsskildringar. Och genom sitt nya tv-hus så har Malmö de tekniska möjligheterna att göra denna så kallade gestaltande produktion.
Idag görs ungefär 150 timmar allmän tv om året i Malmö. Det ska bli 200 om några år. Idag behövs ungefär 150 personer för att göra denna allmän tv. Det ska bli minst 200 personer om några år. Och ökningen i Malmö är förstås ytterst en följd av riksdagsbeslutet om Sveriges Radios framtid. Men vad vet egentligen riksdagsmännen om hur television görs? Vi frågade de 30 riksdagsmännen i Malmöhus län. Hur många tror ni arbetar med att göra allmän tv i Malmö? Rätt svar är alltså 150 personer. Alla utom en svarade 50 eller 100 personer. Och hur många timmar gör Malmö TV då? Rätt svar, som sagt, 150 timmar. Tre riksdagsmän gissade rätt. I övrigt finns alla svar mellan 50 och 300 timmar. Helt klart är att riksdagsmännen tror att färre personer gör väsentligt fler tv-timmar än vad som verkligen är fallet. Så riksdagsmännen vet uppenbarligen inte riktigt hur Malmö TV fungerar. Men större ska det bli, och bättre. Men blir man automatiskt bättre för att man blir större? Vi ställde den frågan till ett institut i Lund som heter Scandinavian Institutes for Administrative Research, förkortat SIAR, och som bland annat har specialiserat sig på problem hos företag som växer. Och på SIAR säger man att det finns fördelar med storlek. En fördel är att det kan ge möjlighet till specialisering. Men det finns också nackdelar. En nackdel är att fler specialister kan betyda till exempel samordningsproblem. Och det är någonting som de svenska sjukhusen och universiteten verkligen har fått uppleva. Man måste veta hur man ska växa. Annars blir det lätt så att byråkraterna får ett överläge gentemot specialisterna. Vi ska komma in i ett samtal om det här med växandets problem mellan företagskonsulten Per Mikael Sternberg från SIAR och Herbert Söderström, före detta redaktionschef vid Malmö TV och idag informationschef på hela Sveriges Radio. Och samtalsledare från bakom rubrikerna är Birgitta Sandstedt. Men för Sveriges Radio, så de erfarenheter vi gjorde när vi växte som värst, det var ju att vad som var svårast var att rekrytera rätt personal. Och att hinna sortera in den i verksamheten så att de begrep vad det verkligen var frågan om. Och under den perioden, det var ju då som alla de här skandalerna och trovärdigheten gentemot Sveriges Radio sjönk och sånt där. Det var ju resultatet av expansionen i första hand. Och vad jag tror kan vara farligt, det är just det här. Fel rekrytering och dålig insortering av de nya. Det här är ju inte televisionen på något sätt ensam om att ha det här rekryteringsproblemet. Om vi tittar på universiteten. I slutet av 60-talet, början av 70-talet växte de väldigt snabbt och drabbades av kvalitetsproblem i undervisningen. Och det finns, du nämner här Sveriges Television som ett exempel. Vi vet att televisionsbolag utomlands som har vuxit snabbt har drabbats också av kvalitetsproblem. Och det här sammanhänger med att det i den här typen av organisationer är väldigt, väldigt svårt att rekrytera och ta upp personal. När man rekryterar en ny medarbetare så räcker det inte med hans formella meriter, utan han ska också, innan han kan producera en godtagbar kvalitet inom organisationen, bli delaktig av yrkesnormer. Han ska lära sig att dra på de resurser som finns i den här stora organisationen, och han ska bli en del av gänget i tv-teamet. Och det här tar tid, och det är ganska svårt att rekrytera och inlämna ny personal i organisationen. Så man kan inte växa fortare än vad man har förmåga att rekrytera personal. Men det kan man å andra sidan förbättra. Men tror du att det här är en typ av verksamhet då, där det är svårt att växa fort? Att vi så att säga har ännu svårare än andra företag att växa fort? Det är klart att när man når upp till en etablerad fas, har kommit ganska långt i sin utveckling, så innebär det att varje ny rekrytering ska inhämta vad ni redan har lärt er under 15 år. Och ju mer avancerad man blir som organisation, ju svårare blir det. Men är det inte så också om man ska växa att det måste finnas en motivation från den enskilde och hela vägen upp inom ett företag? Det här är ju ett riksdagsbeslut som har fattats på en hög nivå, och sen har det bara framförts som i och för sig någonting positivt. Vi ska få mer sändningstid, vi ska få mer pengar. Men för att det ska bli positivt så måste man väl skapa den här motivationen hos var och en av oss. Ja, det är väldigt viktigt att när man växer att man ser möjligheter i det. I växten. Men tror du till exempel då att Malmö TV skulle kunna växa med någonting i storleksordningen 50-75% räknat i sändningstimmar per år under en femårsperiod? Det kan det bli fråga om.
50-75% per år. Nej, under en femårsperiod. Ja, det tror jag att Malmö TV kan göra. Ja, det är ju så att vi måste, eftersom riksdagen har beslutat. Men det här är ju, jag tror att Malmö TV kan göra det. Men samtidigt vill jag då påpeka att det här är ingenting som sker utav sig själv, utan om man lyckas är det i hög grad beroende utav vad man själv gör för någonting. Och då har vi tagit upp de här två faktorerna, att man växer och tar vara på de fördelar som ligger i storleken. Att man sköter sin personalrekrytering på ett sådant sätt att man verkligen får nytta och hög kvalitet ut ur den vidgade medarbetarstaben, och samtidigt att man inte då får ytterligare samordningsproblem. Det är en annan aspekt som vi skulle kunna ta upp med i anslutning till personalrekryteringen, och det är att när man rekryterar personal så binder man ju sin fortsatta utveckling till sin förmåga att vidareutveckla den personal som man har rekryterat. Men nu samtidigt antar att man rekryterar personal till för att fylla vissa möjligheter som man ser i nuet, så är kanske det en ganska hårt specialiserad personal man rekryterar. Samtidigt kommer naturligtvis under 80-talet och 90-talet det uppstår nya möjligheter till nya specialområden. Och då är det väldigt svårt att flytta eller omskola, om vi använder det begreppet, personal. Och då är frågan om man i en sån här snabb tillväxt som det dock rör sig om man inte istället ska väga rekryteringen mot att behålla en viss handlingsfrihet för att kunna leva upp till och ta hand om framtida möjligheter. Försiktig rekrytering menar du, och mera då undersökning och inventering av omskolningsmöjligheter? Ja, rekryteringen ska ju inte göras i större omfattning än vad man är säker på att man kommer att behöva personal under en överskådlig tid framöver. Ja, Malmö TV ska alltså rekrytera personal, men samtidigt så ska ju Stockholms TV minska, och det betyder att en del Stockholms personal kommer att flytta till Malmö, och de helt nya i Malmö blir inte så många, utan det blir gamla Sveriges radiomedarbetare från Stockholm och Malmö som till stor del kommer att skapa Malmö TVs profil under 80-talet. En viktig profilskapare är förstås chefen. Gunnar Olén, han avgår till sommaren, och de två främsta efterträdarkandidaterna har varit på så kallad hearing i Malmö. Det vill säga de har blivit utfrågade av personalen. Det är klart att om man någon gång i sitt liv ska flytta på sig mer, så är det ju nu. Här är den nuvarande chefen för TV2s barnredaktion, Ingrid Edström, som svarar. Hon ser så här på sitt eventuella nya jobb. Självklart, med den bakgrund jag har, så tycker jag ju att man måste sätta lite sprätt på barnprogrammen. Det tycker jag ju att distrikten överhuvudtaget har varit dåliga på. Och det kommer man nog inte ifrån om jag kommer hit. Att det måste inrättas ett område för barnprogrammen och en plattform för dem. En barnavdelning? Ja, eller åtminstone en grupp som är jämbörd i de andra grupperna här. Det finns ju grupper nu för nöje och teater och för fakta. Och jag har förstått att det är en väldigt fin tanke det här, att de ska allihop göra program också för barn. Men det där är ju bara någonting som jag har sett att det aldrig har hållit. Att det har aldrig något barnkulturellt sammanhang fungerat när man har sagt på det sättet. Barnbiten är så svag så att den måste alltså ha en egen plattform och få egen satsning för att egen hjälp för att växa fram. Mer satsning på barnprogram, säger du då? Mer när du tänker på vad du skulle vilja utveckla i Malmö? Ja, jag tycker också att jag har funderat ganska mycket på Malmö. Malmö har ju en lite unik ställning när det ligger så här på tröskeln till Europa. Och jag tycker alltså att man skulle kunna ta fasta på väldigt mycket av det. Jag tycker teatersidan skulle man kunna utveckla mera, och man skulle ju faktiskt här kunna få en speciell profil på teater. Man måste kunna suga upp unga dramatiker ut över hela Europa och kanske lansera pjäser som nu aldrig kommer så långt som till Stockholm. Jag tycker att det måste finnas en ung, jag tror åtminstone en illusion om att det måste finnas en ung dramatik som inte kommer fram idag. Och det tycker jag man ska satsa på. Det är ett spännande skede som ligger framför. Och det är mest spännande här nere i Malmö. Det tror jag nog. Ett tag. Den andra förhandsfavoriten heter Ingmar Leijonborg och är chef för TV1s barnredaktion. Varför vill han till Malmö? Växt färdigt. Här i Malmö så ska vi få expandera. Ökningen är inte oansenlig. Det är en 30-35% under ett par tre år. Det innebär att vi får nyanställa både tekniker och producenter och andra skapande människor.
Och det har jag inte varit med om förut. Jag har varit, jobbat i, på TV1 i Stockholm i snart 20 år och där har jag varit chef i 10. Och det man känner behövs nu inom det här mediet, det är en förnyelse av människor och det har man möjlighet att, arbeta för här. Hur tänker du sätta din prägel på programverksamheten? Jag är väldigt intresserad att utnyttja TV-teaterns olika former för att locka tittare till, rutan. Man kan göra scener som, inleder debattprogram. Scener som stimulerar till samtal i rutan och hemma hos, tittaren. Om mänskliga relationer, samlevnad och så vidare. När du tänker på Malmö TV idag, vad tänker du på då? Då tänker jag på Lasse Holmqvist. Är det också en genre som du vill vidareutveckla här? Om du menar underhållningsprogrammen och... Ja, det behövs mycket skrattprogram i svensk TV. Och alla former som, kan skänka förströelse måste vi arbeta och söka efter. Ja, det blev Ingmar Leijonborg som vann den här personalomröstningen. Men idag på eftermiddagen, fredagen den 16 februari alltså, så sammanträder den arbetsgrupp som bereder chefsfrågorna inför TV-styrelsens möte på tisdag den 20 februari. Och den arbetsgruppen var enhälligt överens om att Malmö TVs nya chef ska heta Ingrid Edström. Personalen i Malmö har också uttryckligen sagt ifrån att omröstningsresultatet i och för sig inte ska ses som något misstroendevotum mot Ingrid Edström. Ingmar Leijonborg, han ska bli chef för TV1s barn- och fiction-avdelning enligt den här arbetsgruppen. Men helt klart är det inte, för Ingmar Leijonborg han har faktiskt ännu inte lyckats bestämma sig för om han verkligen vill till Stockholm eller till Malmö. Skulle han välja Malmö och verkligen propsa på det så har han förstås en väldigt stark ställning med personalomröstningsresultatet bakom ryggen. Ska vi till slut sammanfatta. Malmö TV ska bli större under 80-talet och bättre kräver riksdagen. Men man får inte speciellt mycket mer pengar. Och flertalet nyanställda kommer att rekryteras inifrån Sveriges Radio. Så slutresultatet blir nog att vi får nöja oss med att konstatera en enda sak med säkerhet. Och det är att ni kommer att få se mer TV från Malmö i framtiden. Hur känns det att vara Malmö TVs profil? Det känns egentligen inte alls, men om det skulle ha känts hade det nog känts ganska bra, tror jag. Å andra sidan är ju en programledares uppgift att profilera de som är med i programmet. Men har du själv mött den här inställningen att folk identifierar Lasse Holmqvist i Malmö TV? Ja, det finns en del som tror det. Jag får brev ibland om att vi bör lägga om programverksamheten och vi bör avskeda den och den och anställa den och den och göra det och det. Men det är väl så att folk i allmänhet som inte läser så mycket insight om hur TV fungerar tror att det är de som syns som också sköter alliansen bakom. Men jag har aldrig varit chef för någonting här och kommer aldrig att bli det för att jag vill syssla aktivt med programmen. Men du är inte ens anställd? Nej, inte sedan 1964 tror jag. Tycker du att Malmö TV idag har någon speciell programprofil om det nu inte är Lasse Holmqvist? Nej, det tycker jag inte. Jag har alltid reagerat mot det där att vi skulle ha speciella profiler här och en annan profil i Göteborg. Göteborg har det möjligen i kraft av teaterutbudet till exempel. Men jag tycker alltid att Malmö har profilerat sig över hela programfältet. Jag tycker aldrig att vi har gjort en särskild sorts program särskilt flitigt. Nu ska Malmö TV öka rätt kraftigt, göra mer TV. Blir det mer Lasse Holmqvist då? Nej, det blir mindre faktiskt. Jag håller på att banta. Kilerna rinner av mig. 1 hektar per kvartal ungefär.